Då fortsätter vi med övningsuppgifter för Kedjeregel och Produktregel. Jag ska här då derivera med hjälp av Kedjeregeln. Och då börjar vi med att skriva om funktionen som y är lika med parentes. då. Sinus x slut parentes upphöjt till två. och Y-prim blir då den här tvåan kommer ner före. Och så sen blir det parentesen för det är min yttre funktion då som jag deriverad. Sedan har jag en inre funktion som är Sinus och derivatan på Sinus det är Cos. Så det här då y-prim är lika med 2 Sinus x gånger Cosinus för x. Och det här är väl eh, dubbla vinkeln för sinus. Men vi låter det stå så här. Så.